eget liv. Om jag gör precis som du vill att jag ska, det blir skönaste grejen idag. Bra att ha. Här sitter jag och fumlar in i tankarna. Är det synd eller lika bra? Att fickan försvann som var min igår, utan minsta betydande spår. Dingalingalingalingalena, du rusar lika fort som jag. Som går och finns. Jag stannar vid kanten av skolgården när det ringer och alla går hem. Dinga linga lena som är 15 år går förbi mig och jag säger hej. Jag vill bara fråga om hon minns igår och att hon är min hemliga tjej. Men hon går förbi mig som jag vore lugn och hon dras mot ett nytt äventyr. Dagen som igår gav ett minne kvar och en kringeling souvenir. Dinga linga lena som är 15 år sa det stå, vet du vad det blir? Om jag gör precis som du vill att jag ska, det blir skönaste grejen.